Something är en himla fin låt och en faktiskt lite rolig historia. Ja, lagom rolig. En lite kul historia. Tydligen så här, Frank Sinatra sjöng alltid den här på sina turnéer. Och då sa han alltid, this is my favorite song written by Lennon McCartney. Men den är inte skriven av Lennon McCartney, det är George Harrison som har skrivit den. Men det visste inte han. Så att tydligen var det så här, George Harrison lite bitter för det där. Att, så här, att han aldrig fick cred för några av de så här, stora, stora hitlåtarna. Something, hur som helst. Den har, vi börjar så här. C till C-maj. Underbart fint. Bara släpp pekfingret så får ni ett C-maj. Och sen fortsätter nedgången till ett C7. Alltså C till C-maj. C7. Och sen så F. D. Och nu är... undrar jag kanske vad jag gjorde. Ska jag gå igenom? Jag kan nämna, men sa jag C7? Hur som helst. Alltså, så, C-maj, C7. Lillfingret lägger jag till här. Så. På G-strängen. Tredje bandet. Och sen tar vi då F. Alltid ett... vad man kan fundera hur man ska göra F-et. Vi har det där F-et. Och den har ju bam, bam, bam. Och då kan man, det kan man få genom att man tar F och sen släpper ni den strängen. Så får ni liksom den nedgången. Har ni inte hört låten så fattar ni inte alls vad jag pratar om. Annars kan ni få, om ni kör det här F-et, så gör ni det med bastoner istället. Du, du, du. Jag kan säga direkt, om ni aldrig har spelat gitarr förut så kanske ni ska ta den här låten. Om ni vill ha en utmaning så kan man se det. Nej, men älskar ni låten så är det bara att sätta igång och öva. Man lär sig skitmycket ackord på den. Men det är lite marig. Hur som helst. Så vi, now we're turning on something in the way she moves. C7 attracts me, love another. D till G. Alltså D, ja det är vanligt. D till G kan ni göra. A-maler först. I don't wanna leave now. Och nu kommer det där ackordet som är såhär A-mol maj 7, är det bara. Så att ni har liksom både A och liksom ass i samma ackord. I don't wanna leave now. Och sen så går ni ner till 7:an. Så att den här har alltså gått I don't wanna leave now. I know I'm leaving how. Så från I don't wanna leave now. Förlåt mig. I don't wanna leave now. I know I'm leaving how. Jag tror att det är det smartaste. Alltså A-mål. Och sen så går ni ner med pekfinger. Ringfinger här. Och sen så att ni sen ska A-mål 7. Och sen så till D7. Så sätter ni fingrarna så här. Då byter, behöver inte pekfingret flytta sig någon gång. Och sen kommer F och sen så S. Skjut mig. Jag tror att jag brukar göra den här. Liksom ser ni att det är ett C-ackord. Jag har ju väldigt stora händer så att jag har ju det liksom. Ett C-ackord. Och så gör jag som ett C-barré. Så jag trycker ner C, pekfingret här. Och så tar jag ett C-ackord. Då får jag ju ett S-ackord. Så.
Både och G. Så då kan man få en S, G. Och det är ett barré-akkord, annars kan ni hoppa dit. Men jag kör liksom E-barré. Ett E, E-barré. Då, C. Det där riffet. Då, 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 då. Something in the ways. Så nu tar jag och sjunger akkord i tempo. Så C till C maj, C7, no other F, F och nedgång, D till G, and A-moll, A-moll, maj 9, A-moll 7 och D7, F, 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 S, G, C. Det är versen. Lite tricks. Lite tricks, I know. Men det är versen. Sen kommer det här. Down, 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 G, A. Och så kommer ett BD liksom. You're asking me, will my love grow? Och nu är vi på fissmål. Monroe. Så går jag ner så. Alltså jag tar fissmålet men jag släpper E bara. Så att det blir ett E menar jag. I don't D. G till C. You're not me, not another Joe. I don't know. I don't know. Doodle do. Sen är det gitarrsolo på versakkorden. Jag vill revidera en sak direkt. Det går så här. Na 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 fismol. I don't know. I don't know. Så att första gången landar den på A. Don't forget the A, kids. Alltså. Du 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 du. I don't de. G till A. Så jag flut. Och a a a a sen så finns mål. I don't think you see. Då blir C lite intressant här. Och så slutet. Ja. Tydligen så kan det inte bli. Då så, tack för det. Och tack för att ni tittat och kommentera gärna. Fingersättningen är särskilt nyfiken, så jag är gitarrist och bara vänta. Så det skulle inte jag ut. Så får ni hemsen skriva det på ett vänligt sätt, så jag lär mig. Tack hörni.